men är det sant? Hallå, välkommen tillbaka till Paradox. Är vi i Amsterdam på Capture-eventet? Ja, det är vi. Back. FIFA 20 som står på schemat här. Och det är alltså en match mellan... Förlåt. Och det är en match där jag möter Olle och Oscar. De spelas ihop i en no rules match mot mig. Kul. Man får tacklas, offside finns inte, och så vidare och så vidare. Ah. Om ni inte redan följer Oscar, in och följer honom. Ni följer den Olle, så avprenumerera på Olle. Okej, nu kör vi. Nu kör vi. Kolla vilka gulliga killar. Jag är blå, de här två är röda och gula. Nu, direkt. Ronald, drömmål! Ja, men han kan inte rädda det. Back! Snyggaste målet är bra! Otroligt! Vad är det för mål? Jarro! Okej, 1-0 till er. Vilka kräk ändå. Ägg! Aj! Han räddade den! Ronald, stick nu! Ronald, stick nu! Ronald finns här inne! Like a rimsha, nickar! Nu! Vilket drömmål! Vilket drömmål! Så snyggt! Nej. 1-1! Vilket passning, vilket avslut! Jarro! Jarro! Nu! Ja, men vad fan ska jag göra? Och Robert! Det är inte sant! Amen! Han finns! Ronaldo finns! Amen! Ronaldo finns! Sånt drömmål! 2-1 till mig, jag har vänt! Tack för det! Ja. Men vad gör du? Ja, men vi skojar. Först aldrig över 2-1 till mig. Vad gör jag? Vad glad. Kom igen nu. Nu kör vi. Han är helt sjuk. Oj. Han är helt sjuk. Ja, det är otroligt tjusigt du. 2-2. Ja! Nej! Det är sån viktig bytning. Oj. Men släpp mig. Ut då. Det blir inget. Kli hoppar in bara sådär. Maradona också. Och Zlatan. Nu. Äggsvin i skör. Amen. Kolla Zlatan. Amen. Pelle. Ronald. Där är Diego. Men vad händer? Domaren. Nej. Nu avgörs allt. Nej då, det är bäng. Kolla nu. Maradona. Kolla på Zlatan. Zidane, vicka ner. Kulit! Nej, men du, alltså. Nu kommer det. What? Den här ska bort. Den kommer. Den ska bort. Oh my god. Fuck. Nej, den ska bort. Den ska bort. Där är matchen över, men det är vidare till förlängning. Vem vinner det här? Det får vi se snart. Nu kör vi. Det är så viktigt. Taget. Jarro, miss. Den ska nickas. Oj. Och den sätter du. Fy fan. Jarro. Men 2-2 fortfarande. Skärper nu. Oj. Ah, men nej. Det är alltid något med dina spelare. Nej, men va? Han har inte det där siktade. Men tjockis. Du har gjort det. Jag måste på alla sätt. Alltså. Nu då? Snälla någon nu då? Men det är så. Snälla nu. Det blev inget. Snälla! Jarro, det blir så.
Straffar alltså. Straffar. Är det Olle här nu först? Han tar inte den. Oft. Ja, det är bra straff i mitten sådär. Nej. Men, okej. Okay. Det är kaxigt. Ja, men. Vad gör? Alltså, du. Det gick ju inte att byta ju. Och Zlatan. Lock. Alltså, nej, var hård. Hård, bra straff. Kom med, ta bort den. Jag kan inte ta bort den. Oj. Ja, men hur ska jag göra? Carlos Alberto. Det går inte att sikta ut. Vi avgör Olle med det här med den. Avgör. Bra. Jag är glad för er. Tack. Snyggt. Åh, det var ju det för den här gången. Ja då. Men då så. Då får du precis som alltid subscriba eller prenumerera. Om du inte gör det. Då får vi göra så att vi ses nästa gång. Din.